بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Varmt välkomna till denna Ramadan-serie där vi hoppas kunna förgylla er iftar med sura Yasin. Låt oss gå tillbaka till den åttonde versen av Koranens hjärta. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Sannoliken har vi satt kedjor runt deras hals som sträcker sig upp till hakan så deras huvuden sträcks upp. I surat Fussilet, sura 41, ayat 53, kan vi läsa en möjlig förklaring till vad vers nummer 8 i sura Yasin betyder. I surat Fussilet, ayat 53, läser vi följande: Vi kommer visa dem våra tecken vid horisonten och inom dem själva, ända till dess uppenbarelsens sanning står klar för dem. Är det inte nog för dem att veta att din Herre är vittne till allt som sker? När Allah subhanahu wa ta'ala sätter en kedja runt halsen så är det som att de inte har tillgång till de inre tecknen och de yttre tecknen av uppenbarelsens sanning. För när du sträcks upp med huvudet så kan du inte nå in till ditt hjärta och rannsaka dig själv inuti för att se vad sanningen är. I vers 9 och 10 så pratade vi om att Allah subhanahu wa ta'ala har satt upp en barriär framför och bakom dessa personer, täckt över dem så de inte kan se. För dem spelar det ingen roll om de blir varnade och informerade eller inte. Det är som att de redan har valt att inte tro och därmed sätter detta straff på sig själva. För när personer går och överskrider alla tänkbara moraliska gränser och vill döda profeten, döda en annan människa, så kommer detta typ av straff hamna på dem med sina egna händer. Vers nummer 11 kan vi läsa om en annan form av människor. Bismillahirrahmanirrahim. Innama tundiru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Du kan bara nå den som följer påminnelsen, Koranen, och fruktar den nåderike Allah i hemlighet. Så ge honom det glada budskapet om förlåtelse och en frikostig belöning. Det är intressant här att Koranen är orsaken till hågkomst, påminnelse. Och när vi följer den så kommer den vara en källa för oss som minns vårt passiva beteende i livet och glömt bort sanningen. Intressant nog också i denna vers så beskrivs en syn vi ska ha gentemot Gud. Hopp och fruktan går hand i hand i denna vers. Fruktan för Guds straff och hoppet om Guds barmhärtighet och förlåtelse. Två typer av människor möts. Den ena är den som får utstå Guds straff och står i fruktan inför Gud. Den andra är den som i lättnad förväntar sig Guds barmhärtighet och förlåtelse och en belöning för våra goda handlingar. Vi ber till Allah subhanahu wa ta'ala att han ska hjälpa oss att uppnå denna sinnesnärvaro och att vi ska kunna vara bland dem som Allah subhanahu wa ta'ala kommer att förlåta och visa sin kompletta barmhärtighet emot. Wassalamu alaikum
ورحمة الله وبركاته.